God morgon, dag 2. Vi vaknade tidigt idag och vi tänker att vi ska ta oss en promenad ner på stan och ut på balkongen. Lägenheten vi bor i ligger bara 3-4 minuter ifrån Europabalkongen. Så det går väldigt fort att gå dit och vi har ungefär 5-6 minuter att gå ner till vattnet. Så att det är perfekt. Och steker pannkakor för att imorgon tänker vi att vi ska göra en hel dag på stranden och då ska vi ha med oss pannkakor till lunch, tänker vi. Vi får väl se vad värmen tillåter. Den kanske säger att nej, nu måste du gå hem och gömma er i och sen. Det är så sjukt varmt idag, tror jag att det har 32 grader. Vi traskade en promenad på ungefär 2 kilometer. Låter ju som ingenting, men uppförs i typ 32 graders värme. Det känns att man lever. Det var en relativt liten marknad. Gustav hittade en skjorta och vi hittade varsin solfjäder för att annars kreverar vi. Sen har vi bara vandrat runt stan lite grann, varit en sväng på stranden och doppat oss lite snabbt. Sen middag, pizza idag igen och nu står jag och steker pannkakor. Jag ska gå ut och sätta mig på balkongen en stund snart med Gustav innan vi går och lägger oss för kvällen. Ny dag morgon. Och då fyller min mamma faktiskt också år. Då blir hon 60. Så det ska vi gå ut och fira. Nej. Vad gör du för någonting då, Stina? Äter du chips? Är det gott? Vill du sitta kvar på handduken? Ja, du kan doppa fötterna i sanden om du vill. Är du knäpp? Är det gott med chips? Och en kikare eller glasögon? Wow! Kallt. Nej, så kallt är det inte. Det är kallt. Så salt, man flyter då. Nu är det Medelhavet. Mm. Hur kul, Stina? Kan du plaska? Jag har hatten. Jo, du får ha hatten på dig så du inte bränner dig. Kan du plaska någonting då? Oj, vad tufft vattnet. Salt då. Stina, Stina, du behöver inte knösa på. Vad duktig du är. Så länge man rör sig så biter man inte, va? Nej, det var någon som stod igår också när de kom och bara... Du kom det med smaka på. Hajbiten direkt. Mamma. Ska du bygga sandslott? Ja, istället. Ska du göra det istället? Kan du simma till mamma då? Kan du simma till mamma? Kan du simma till mig? Kom! Kom och simma! Bra! Kom, jag hör dig! Bra jobbat! Kan du simma till pappa igen? Oj nej, nu badade din blöja. Det gör ingenting. Wow! Åh, du är duktig! Bra!
med mormor då? Dag 4 och vi har hittat ett bageri som ligger bara rakt över gatan från där vi bor. Den här tiden på morgonen är gatan i princip folktom. Och här uppe har vi våran balkong där i mitten. Dag... Vad är det för dag? 4? Dag 4? Ja, det blir med tanke på den dagen vi kom upp här. Dag 4. Nu ska vi på marknad. Till Frischiliana. Så vi ska leta reda på busshållplatsen. Och försöka ta oss dit. Tack så mycket. Varsågod. Så. Jag måste sätta ut. Jag har det i den här. Det är nästan dal, det är lite för stor. Ja, jag vet. Titta, kameran. Blåskameran. Jag ser bordet. Nu är kameran. Ja, eller Stina. Gör så här då. Håll i kameran. Kan du hålla i kameran så. I den. Och så kan du filma på dig själv. Ser du? Ska säga hej hej. Hej. Kan du säga hola. Hola. Det är Stina. Det är Stina. Och så Stina. Vem filmar du? Kolla nu. Vem filmar du nu? Hej hej. Och så Stina. Är det mamma? Ja, också Stina. Det är också Stina. Också Stina. Frischiliana är en liten by uppe i bergen. Där det idag då är marknad som vi tänkte gå på. Och kanske ta oss en öl och gå runt i stan. Som har väldigt många små mysiga gränder som man kan gå i. Marknaden var inte så mycket att hänga i julgranen. Jag hittade lite porslin som jag ska visa lite senare i en video. Så det kommer. Men vi traskade runt i stan, tog oss en glass och en öl och svalkade oss. Sen kom vi tillbaka till hotellrummet och svalkade oss lite till här nere. Och vi har tagit med oss presenter hemifrån Sverige som Stina nu får öppna så hon har någonting att göra här nere. Jag öppnar en bok och kolla. En bok. Är det en bok? Vad kan man göra där då? En katt. En katt? Wow. Vad blir katten för färg då? Orange? Ja. Har du en orange katt hemma? Ja. Vilken då? F. Är Frans orange? Målar du Frans? Nej. Nej. Okej. Okay. Den här katten. Ja, vad fint det gör. På kvällen efter marknaden bestämde vi oss för att gå ner till vattnet och ta en promenad och ta oss ett kvällstopp. Det var faktiskt väldigt varmt i vattnet och det har inte varit kallt de tidigare dagarna heller. Det har varit runt 27 grader men det känns kallt, men det är inte kallt. Och det var nog nästan varmare nu på kvällen när vattnet, eller solen, har legat på vattnet hela dagen. Hur med det då? Ja! Ska vi ta på dig igen? Oj, det var det kallt. Ja. Efter badet så
gick jag och Gustav och käkade middag på samma restaurang som vi var kvällen innan. Jättegod mat. Och sen precis bredvid restaurangerna nere vid stranden så finns det en scen där det var underhållning varje kväll. Denna kvällen var det flamenco som stod på schemat och Stina hon levde verkligen livet här på sidan av scenen och hon dansade och gjorde det hon var bäst på, att stå i centrum.